You know, so we ain't really never had no old money. We got a whole lot of new money, though. Hey! Raindrops, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Okay. Hey, see, it's coming on song. Nej, vad dålig jag är. Sinus 50. Åh, oh, vad dålig jag är. Okej, då. Jag ser väl. Då. Han dök. Dök. Global. Jag rankar upp, Hugo. Är du? Yeah.